Milinko Vucinic! Och det har legat i luften, både Juventus-målet och det faktum att Milinko Vucinic har varit och sett hetast ut kanske av alla Juventus-spelare. Medvedev, Angeli och kompani firar det här vackra målet. Vilken strut av Montenegrinen. Amelia reagerar ganska sent ser det ut som. Och det kanske har att göra med att det är ett oerhört hårt skott också av Vucinic.